Den här packmaskinen då, där vi har två äggband som kommer, ett från varje hus. Där jag står nu, där själva sorteringen sköts, eller där jag står och gör frånsortering på trasiga och skitiga ägg. Sen går äggen genom en våg här, där det sorterar vi och levererar ägg från 46 gram uppåt. Så speciellt i början när hönsen i uppvärpet så är det mycket små ägg som sorteras ut där i vågen. Denna delen på packmaskinen är till för att spetsen, det är väldigt viktigt att spetsen är neråt i äggpacken. Och denna delen på maskinen med de här flätarna här ser till att spetsen blir neråt i packet. Sen kommer de bort till den lyfta äggen med vakuum. Lyfter 25 ägg i gången ner i de här plastbrickorna vi har, som är 150 ägg i varje pack. Sen kommer packet tillbaka emot mig så jag kan få en tid till på det om jag har missat något ägg i sorteringen. Och sen går det vidare till vår stapelmaskin som kör in brickorna i våra vagnar. Och en väldigt bra maskin som sparar mycket lyft. Så, det är hela kedjan.